Din tjänstepension i ITP består av 3 delar. Det är ålderspension, sjukpension och skydd för efterlevande. Det finns 2 varianter av ålderspension, ITP1 och ITP2. I den här filmen ska vi försöka visa vad som skiljer dem åt. Att jämföra ITP1 och ITP2 är lite som att jämföra äpplen och päron. Det är 2 helt olika ålderspensioner. Men båda är konstruerade så att de tillsammans med den allmänna pensionen totalt ska ge oss någonstans mellan 65 och 70% av vår lön när vi går i pension. Förresten, innan vi fortsätter, vet du vad ett inkomstbasbelopp är? Jo, det är ett belopp man använder för att mäta hur inkomsterna i Sverige utvecklas. När vi pratar om pensioner använder vi inkomstbasbeloppet för att kunna räkna fram storleken på pensionen. Basbeloppet ändras varje år och i år är det så här mycket. Okej, nu när du vet det här kan vi gå vidare och titta närmare på ITP1. I ITP1 betalar din arbetsgivare varje månad in en viss procent av din lön till ålderspensionen. Det som betalas in av din arbetsgivare är 4,5% upp till 7,5 inkomstbasbelopp och 30% på all lön över det. Nu kanske du undrar varför det betalas in så mycket mer på lönen över 7,5 inkomstbasbelopp. Det beror ju på att du också får allmän pension från staten och i den kan du bara tjäna in pension på din lön upp till just 7,5 inkomstbasbelopp. Därför är tjänstepensionen ett komplement till den allmänna pensionen, som grädde på mosen. Hur stor din ålderspension sedan blir beror ju på en rad olika saker. Ju mer pengar som betalats in, desto större blir pensionen såklart. Men det är också saker som avgifter och avkastning som påverkar storleken. Här är ett räkneexempel. I vårt exempel ser du årslönen och hur mycket 7,5 inkomstbasbelopp motsvarar i år. På din lön upp till 7,5 inkomstbasbelopp betalas det in 4,5% till din pension. På lönedelarna över den gränsen betalas det in 30% till din pension. Om vi sedan delar den summan med 12 får du fram hur mycket som betalas in varje månad av din arbetsgivare. Nu går vi över till ITP2. I ITP2 är storleken på din ålderspension redan bestämd i förväg. Arbetsgivaren betalar därför in så mycket så att det ska räcka till det som är bestämt. En förutsättning för att du ska få hela den förutbestämda pensionen är att du jobbar i minst 30 år. Även ITP2 är konstruerad för att komplettera den allmänna pensionen. På den delen av din lön som ligger under 7,5 inkomstbasbelopp får du 10% som pension. Du får ytterligare 65% av din lön som pension på den delen som ligger mellan 7,5 och 20 inkomstbasbelopp. Och tjänar du ännu mer får du ytterligare 32,5% på lönen som ligger mellan 20 och 30 inkomstbasbelopp. Här är ett räkneexempel. I det här exemplet för ITP2 visar vi istället hur mycket du får ut i pension. På din lön upp till 7,5 inkomstbasbelopp får du 10% i pension. På lönedelar över den gränsen får du 65%. Om vi sedan delar den summan med 12 får du fram hur mycket som du får ut varje månad i pension. En förutsättning för att du ska få hela den summan är att du jobbar i 30 år. Skulle du jobba hälften så många år så får du hälften av summan. Ja, just det. Vi höll precis på att glömma. Så här är det. Är det så att du har ITP2 betalar din arbetsgivare in pengar till ytterligare en ålderspension. Den heter ITPK. ITPK fungerar precis som ITP1 och växer på samma sätt. Här betalar din arbetsgivare in 2% av din lön varje månad. Nu hoppas vi att du vet skillnaden mellan de 2 ålderspensionerna, nämligen att i ITP1 vet du vad som betalas in men inte vad du får.
Och i ITP2 så vet du vad du får, men inte vad som betalas in.